Det kommer vara saker som... Ja. Det har hänt en del i Dark Room sen sist jag var här, så jag måste bara ladda om alla grejer liksom. Men okej. Okay. Vart är du nu? Jag är i Elitplasan, eller Adelsplasan. Du vet det, vars det här är, men det är skallen. Så här nu, Staken har ju fått lite... Ja. Det... Ja, det här är också typ nytt, va? Jo, det här är handelskvarteret. Folk började ta ganska höga priser för era för köpcenter, så då bestämde jag, men då får jag uppköp. Ja, nice. Här inne finns det 1, 2, 3 butiker, 4 butiker, 5, 6 butiker finns det där. Sen ska Axel bygga ett stort bibliotek här som är hans enchant. Hans enchantbutik. Och här kommer man ju ner till... gruvan. Ja, det här ser ju mycket bättre ut nu än sist jag spelade in här i alla fall. Ja, och här tar man sig också till yttre adelsring. Ja, finns det en sån? Ja, det är utanför muren, så just längs med bergskanten så kan folk bygga adelshus. Okej. Okay. Vi får inte plats med allting inne i dalen. Nej, det har börjat populatas en del. Ja, och muren har också kommit upp. Ja, jag såg det lite när jag flög förbi. Vi kan ju gå upp till mitt häxtorn och kika lite på den. Den lilla trämuren är ju egentligen bara en stadsbord. Det är ingenting annat. Det här är... Så här kommer ju också nationsmuren se ut. Så den kommer gå runt. Oh, ska den ha samma design? Jo. Och det är benblock på den också på utsidan. Det kommer vara ett jävla projekt att bygga den. Alltså jag tänkte typ att nationsborden skulle vara hälften så stor liksom, och bara en liten grej. Det är ju första försvarslinjen, nationsborden. Ja, väst. Men okej, okay, ja, det kommer... Det bygger det också liksom. Jo, och jag har gjort en ritning, en plan för den. Det är ju ganska snyggt det här med hur muren integreras i tornet. Och även i själva slottet och sådär. Ja, och den följer ju också marknivån. Ja. Jag ser många bygga raka murar, fyrkanter. Jo, men exakt. Jag kan ju förstå det, det är lätt... Och det går snabbare än att följa marken. Och då slipper man börja jobba med trappor och diagonala och allt man himmel och jord. Ja, för det här är ju helt klart jobbigare att få att se snyggt ut liksom. Jo. Men när man väl lyckas så ser det ju mycket mer naturligt ut liksom. Det finns ju ingen som i verkligheten skulle bygga en mur som plötsligt när det kom en dal bara blev 200 meter hög liksom. Men okej. Okay. Alltså, vi måste ju gå och kolla på statyn. Jo. Och det är en bra bild på hur folk kan tänka sig hur dödsgudinnan ser ut. Ja, det här är typ den mest högupplösta variant jag har fått av henne överhuvudtaget. Jag måste fråga, för jag såg ju timelapsen du la upp på YouTube av den här. Jo. I och med att det var en kontinuerlig timelapse. Byggde du det under en session? Jajamän. Så liksom, du loggade inte ut en enda gång under tiden du byggde både podiumet och statyn? Rummet är ju byggt efteråt, för jag hade inte bestämt mig hur rummet skulle se ut. Men podiumet... Okay. Wait, jag har inte ens sett att det finns ett rum. Ah, okej. Okay. Då är den jag smackade upp idag. Ah, okej. Okay. Jävlar. Och jag använder slabs för att inte mobs kunna spåna här på. Ja, det eviga dilemmat i Survival Minecraft alltså. Vi ser ett stora rum. Ja, men exakt. Men podiumet och det, alltså själva skalet och statyn byggde jag på samma dag. Som det, jag tänkte ju använda det här som ingång till rummet först. Mhm.
Du kanske såg på timelapsen att jag först försökte med raketer att få svärdet toppen. För svärdet sticker ju ur från själva statyn. Hur menar du? När jag försökte bygga använde ju skametika. Och då försökte jag först, men sen beslutade jag mig att jag tar och gör en dirt pelare så jag kommer åt enklare. Ja, just det. Ja, det här är, alltså man fattar ju inte det när man ser från avstånd, men det här är så jävla brett svärd. Bara bladet är ju 5 block brett liksom. Men det är 3. Bladet är 3. Ja, du tänker på bredden, på längden. Ja, det är ganska ja, just det. Så om man räknar... Jag tänker liksom att från den här trappan till trappan på motsatt sida liksom. Jo. Och ja, just det, den, sen har ni då 3 bredd på det hållet, ja. Själva parerstången eller vad det heter, den är ju enorm. Ja, jag skulle nog tippa på att det här är största satyn på den här servern. Du, det är det definitivt. Jag tror att det finns liksom knappt competition. Det, den andra största statyn jag har sett är den i Alfheim. Och den är ju säkert ungefär hälften så hög. Här uttar det ju endast minst. Ja. Det, jag tror sist vi spelade in härifrån så hade i alla fall inte farmområdet fått sig sin farm liksom. Nu, det enda... nu ser det så otroligt mysigt ut med bara vete som täcker hela marken. Jo, men det är för att det här stället var ju byggt ganska snabbt och det var ju nästan klart också, så farmområdet är ju det är adelsområdet som växer och gudistriktet Kolosseumet ska upp. Den ser jag inte fram emot för den kommer ta, och kyrkan kyrkan it's been a long time coming. Men jag väntar på att någon ska fixa en mangrove träfarm. Ja, ah, okej. Ja, ja, för den behöver en del, ja. Ja, och där borta ska den stå på bergkanten borta. Ja. Jag var lite ledsen att jag inte kunde hinna se Kiruna kyrkan nu när jag var uppe i Norrland. Det var ganska nice. Den är stängd. Den är stängd till typ några år för de ska flytta den. Ja, men man kan fortfarande se den, eller? Du kan se den, men du kan inte gå in igen. Right. Här ska kyrkan placeras. Jag lovar, jag garanterar det. Skulle jag fråga Alfheim-gänget så skulle de säkert typ be någon börja med att få in den i deras. För det är väldigt, vad heter det? Just det. Viking-vibe liksom. Jo. Så det här är områden som inte växer just nu. Den har fått sig en nedingång. Det är väl det jag beslutade för att göra så att folk kan ta sig lättare. Och den är här borta. Ja, ja, ja. Då kommer man till någon krypta också. Jo. Finns det något mer att visa? Jo. Skelettfarm och DN-plattformen. Och det här funkar bara, det här är bara en vanlig mob-spawner, eller? Ja. All right. Och det är därför den också är connectad med tonerna, för att det passar ju bra att den är connectad med L-tonerna. Ja. Grund av vad det är för typ av grej. Ja, just det. Yeah.
Det är en liten jävla pool alltså. Jo, jag vill inte vara... Alltså det är ganska nice. Jag förstår att han vill dölja den. Eftersom att korridorgången är smal. Ja. Så jag förstår Simons tänk. Gör man detta med pistons? Eller hur liksom blir man av med... Han använder svampar, sa han. Alltså, du vet, de som växer ja, i... Ja, right. Just det. De kanske... Ja, man odlar dem och så ploppar de ut och så ersätter de grejer. Jo. Och det var det här jag bad han fixa större, för det var ganska smalt tidigare. Ah, okej. Okay. Och det här är ju också samma typ av vatten. Right, right. Jo, du dör ju inte om du går på min Minecraft, men lårmässigt så... Ska man undvika det? Man ska undvika det av respekt, själ och sitt eget liv. Ja. Jag skulle ju vilja lägga in någonting, men då måste man ha tripwires och sådana saker. Att när folk går på så typ kommer det poisons på dem, men... Mm. Tripwires är inget snyggt. Nej. Något men, som in... Okej. Okay. Ska vi ta och avsluta avsnittet här, eller? Jajamän, för du har nog sett allting up to date. Ja, det fortsätter imponeras från LDN, alltså. Och du finns på YouTube om man vill se grejerna i mer detalj. Vissa byggnader, ja. Vissa byggnader. Eldtornerna... Hade inte jag, det är först nu i helg jag fick igång filmprogrammet, så LD-torna är ju inte i video på det sättet. Right, right. Men annars, tack för att ni kollat och ni kan prenumerera för mera. Så ses vi i nästa avsnitt. Ja, vad ni tycker göra. Hej då! Hej då!